sak som jag märkte i förra videon, och det var om vi gick så här på build mode och sen build, och så finns det en vehicles tab här. Så då kan man köpa ett fordon, och de är ganska dyra som ni kan se här. Jag ska kolla. Ja, det är ju ganska dyrt, va. Så jag tänkte en sak, om vi kanske skaffar en fyrhjuling för så där mycket, för jag har ju redan råd med det. Och så ja, vi stoppar väl den här skulle jag väl tro. Och nu är vi klara, och nu har vi ett fordon här då. En grön fyrhjuling. Oj. Ja, men jag tycker väl att vi åker in till staden och kollar in vad det finns för jobb. Wow, okej, okay, så jag märkte precis en sak. Ser ni huset här då? Det här är ju sen vårt mål, va? Att kunna bygga ett så här stort hus typ. Om inte större också. För att jag tror hon här har en källare och allting. Wow, riktigt coolt. Och det är typ 3 våningar. Eller 4. Wow, det är riktigt coolt i alla fall. Och här är det också ett jättekult hus. Verkligen. Okej, så nu är vi äntligen framme i staden här. Det tog rätt så länge jag tittade hit faktiskt. För att jag inte spelar det här spelet så mycket. Men nu är vi här och jag tänker se. Finns det någon bilaffär här? Någon fyrverkeriaffär? Och lite olika saker. Men vad är det här? Då ska vi se om vi går in hit. Om vi kan hitta någon jobb kanske. Jag ska se. Om vi går hit, va. Nu är vi en anställd här då. Så jag ska se. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Ska vi bara börja eller? Okej, vi börjar här och ger sån där deg. Sen. Kan vi, vad ska vi, okej, okay, add tomato sauce, ost, vi väljer här vad vi ska, jag vill ta pepperoni, sådär, nu klickar vi väl på done skulle jag tro, nej vänta det var fel, vänta, har vi någon beställning kanske som vi ska följa, ska se, vi ställer oss så här, eller han kanske vill ha någonting. Vi provar att gå in hit igen så kan vi kolla. Okej, okay, så efter att kolla upp lite saker så har jag hittat en annan sak som vi kan göra i alla fall. Och det är var en sån här leverantör av pizzor. Så då ser ni här en gul pil här dit vi ska. Och här är min sån här. Vänta, jag kanske borde ta min. Ja, det är klart. Jag tar ju min fyrhjul. Nej! Nej, vänta, det hoppar. Ah, okej. Okay. Nu måste jag gå in här igen. Så här. Och ta en sån här då. Och nu börja om. Jag ska kolla. Så där. Nu har vi en sån här. Så man måste alltså ha en sån här då, från deras jobb. Det är ju ganska dåligt. Men nu ska vi i alla fall rakt fram här då. Okej, okay, så det verkar som att vi ska leverera till denna person, alltså. Varsågod, här har du din pizza. Coolt, sa han. Okej, okay. Nu backar vi. Kom igen, sådär. Och så åker vi tillbaka och hämtar den till. Och jag undrar även hur mycket pengar vi får. Eller om det är så att vi får efter vårt skift är slut. Och så, okay. Som ni kan se här så står det starving. Alltså, jag svälter alltså ihjäl typ. Och hon där stinker jättemycket. Det är så flugor och saker runt om henne. Lalalalalala. Nu levererar jag pizza. Och det är väl till denna person skulle jag väl tro. Ja, där. Varsågod. Där har du din pizza. Hoppas det smakar jättegott. Ska vi se. Ska se om jag kan. Om det finns några andra aktiviteter som jag kan göra här. Alltså typ om jag kan jobba med något annat också. Men vi får se. Okej, så jag levererar nu här igen. Men det är bara för att jag typ inte hittade något annat jobb som man kunde jobba med. Just på pizzarestaurangen där i alla fall. Sen så finns det väl säkert andra jobb som man kan jobba med. Ja, men till exempel här på hamburgarestaurangen och sånt. Jag ska faktiskt åka och kolla där nu.
Så da hopper vi inn hit. Og det er en kø her, men det er ingen. 41 dollar fikk jeg. Ok. Det var før mitt skift tok der. Da skal vi se om vi kan. Ok, hva vil du ha? En hamburger og en cola. Da skal vi se hvilken hamburger. Det finnes tre ulike, tror jeg. Jeg skal se. Du vil ha en dubbel sånn der og en cola. Og nå har jeg even en jättefin hatt og klær på meg. Du vil ha en. Ikke en dobbelburger, og du har en pommes frites. Vær så god. Neste, takk. En hamburger. Vær så god. Håper det smaker bra. Den der vil ha en. Ja, jeg tror at det er kyllingburger, kanskje, eller noe. Og sånn her. Og ja. Altså, jeg lager vel virkelig maten snapt. Virkelig, altså. Og du vil ha der. Så der, vær så god. Setter de seg på. Ja, de merker sette seg på. Jo, ok. De setter seg på plassen og sånt. Jeg undrer hva som hender sen når det er fullt med plasser, for at vi deler ut mat veldig snapt her, da, i alle fall. Ok, så jeg ble promoted, altså. Jeg vet ikke hva det betyr. Ja, i alle fall, så. Men jeg har jobbet her nå. Altså, jeg har solgt nå noen hamburgere, så jeg tenker gå ut om jeg ser her da. Så der. Jeg måtte bare lämna min posisjon her, så ni får klare det selv hva der uten anställda. Men vi får se hvor mye penger vi får. 101 dollar fikk jeg. Det er jo jättebra i alle fall. Ja. Og jeg skal se. Jeg vil gjerne kolla. Hva var det jeg tenkte her? Og hva er det her for noe? Det ser ut som en affär typ. Om vi går hit och kollar i alla fall. Det verkar vara en möbelaffär va. Ja, så här kan jag köpa möbler alltså till mitt hus och grejer. Jag tror även att jag kan köpa det via menyn där när jag är vid huset, men ja. Det verkar finnas ja, inte så stor variation här riktigt, men jag tror väl att det finns mer sen i husmenyn som man kan välja mellan. Men jag hade i alla fall tänkt att avsluta denna video för idag. Så om ni gillade det ni såg så kan ni gärna lämna en like, kommentera, prenumerera och allt sånt. Och skriv gärna om ni vill se mer Bloxburg. Och nästa video i så fall så kanske jag planerar på att bygga. Ja men på att börja bygga mitt hus i alla fall. Men vi får i alla fall se. Men inte mer än så säger jag hej då.